Tjenare! Brukar du meta med såna här wagglerflöten och ha lite svårt att få flöt att sitta kvar där du vill ha den? Ja, häng med så går jag igenom de vanligaste metoderna för att fästa ditt wagglerflöte och visa givetvis det absolut bästa sättet. Dags för lite mer do it yourself. Idag ska jag visa hur man sätter fast ett waggler på linan och får det att sitta kvar också, helst. Det finns lite olika sätt. Jag ska visa några. Börja med det här. Det här är en Fireline 010-012, något sånt där som man brukar vilja köra när man flötmetar. Tar vi såna här flötesstopper. Små gummikulor. Perfekta för det här med hyfsat tröga. Funkar givetvis snäppet ännu bättre på en nylonlina. Här har vi någon form av flöte. Så kör vi på en till stopper. Så. Ja, den där stoppen kanske inte är idealisk. Så. 2 flötestopper. Kan kombineras med blyhagel om man vill. Men det här sitter. Jag får faktiskt ta i rätt hårt för att det ska lossna. Släppa. Vill man kan man köra dubbla. Finns också modeller som är super grip och lite sånt där. Men det här är en variant. Och då flötet är också lätt att flytta. Ja, då har vi variant 2. Den gamla klassikern. Här kan man ju göra vilken ordning man vill. Trä på linan. Välja lämpliga blyhagel. Regeln är att ju större blyhagel du har så brukar det vara lättare att få det att sitta kvar. Flätlina är lite besvärlig. Men vi kan väl välja en lämplig storlek. Vi tar BB. Den väger alltså drygt 0,5 gram. Så ser de ut. Sätt ett blyhagel på sidan. Försök att centrera linan så att det inte blir för obalanserat. Försök få linan mitt i. Kläm helst bara ihop med fingrarna. Man ska se till att ha så pass mjuka hagel så att det funkar. Hårda hagel kan skada linan. Inte flätlinan så mycket men en nylonlina till exempel. Den här hageln såg ju i och för sig lite hej kommer hjälp mig ut men. Ska vi se. Sådär någonting. Nypa åt dem lite extra. Så ser det ut. Samma sak här. Går hyfsat lätt att flytta. Och en enkel, smidig variant. Så, då har vi variant 3. Ett så kallat float attachment. Det finns väl fler namn på dem förstås. Jag har samlat 3 olika sorter här. Och det här är enligt min mening det absolut överlägset bästa. Här är tror jag Sensas någon variant. Nej, Stormford variant. Med små silikonslangar eller plastslangar här. Och dra linan igenom. Vi kör på den här. För den här har lite extra finesser. Gör vi så här. Man kör i linan.
Så. Och så tar man nästa. För igenom linan där också. Så. Och så väljer man var man vill ha den någonstans på linan. Så för enklast möjliga fäste så gör man så. Här ger också lite tyngd till flötet så att du får lite tyngd uppe vid flötet så att du får lite kastvikt. Faktiskt inte så dumt för. Jag ska vara ärlig. Så där. Och flötet är rörligt fint och du kan byta flöte. Flera fördelar. Och sen har vi det här med att dra flötet. Sådär. Och så kan man dra flötet. Ganska trögt. Det sitter faktiskt kvar. Jag brukar bara köra med ett halv. Bara dra rakt igenom så här. Det sitter så pass bra. Bättre än både blyhagel och sån här float gummistopp. Klart, drar du dit dina blyhagels med en tång så då sitter du benhårt. Men då har du svårt att flytta grejerna istället. Här kan du flytta upp och ner hur många gånger som helst och göra små justeringar utan några problem. En bonus med det här är att du kan även göra så här, om du absolut vill ha det bergfast på ett ställe, då lindar du ett varv sådär. Och då går det praktiskt taget inte att rubba. Ja, det är svårt. Det går, men det är väldigt svårt. Så. Då vet ni. Bort med blyhagel, bort med flötesstoppar och allting. That's the shit.